Ekens camping, parkeringshänvisning, gula skyltar, kommer upp lite beachflaggor. Man kommer alltså svänga ner, sitter en parkeringsskylt där som visar att man åker ner på ängen. Sitter en parkeringsskylt där för de som kommer därifrån, så att man svänger ner. Sen nere vid parkeringen här så börjar vi snitsla banan så att vi skyddar in de som bor här, campinggästerna. Runt sista hörnet här på de som bor här. Sen leder vi publiken ner här. Till höger om de här träden och buskarna. Kan man gå här. Jättesnällt att vi får gå här. Och utnyttja vägen fram. Så leder det fram till depån. Och så är vi nere vid depån på Ekens. Den sista depån. Skylt, bord, hästsko. Så det är som en upp på stranden här. Det är som en hästsko där. Och så ner i vattnet igen. Så att man upp pinnarna på det sättet. När det gäller tid in och tid ut så ska det registreras både när simmarna kommer in och när simmarna kommer ut. Här kan det räcka med en person. För att här kommer simmarna lite utspritt. Så att man får vara bra logistiker och ha bra koll, för det är mycket folk i rörelse. Så det är nästan att rekommendera att det är två stycken. En som kollar de som kommer upp och en som kollar de som går ut. Det är även så att alla som startar på 6000 meter kommer också att komma upp och vandra i den här hästskon. Och där gör man ju samma sak, man registrerar tid även på dem när tid kom in och tid kom ut. Och det är olika badmössor för olika lopp. Så bemanna upp här med folk som har bra koll på tiden och registrera det enligt det sätt som du har blivit upplärd av den som är ansvarig för tidtagningen. Du som jobbar med matstation, tänk på att det är en servicefunktion med trötta simmare. Gör det enkelt för dem. Vi öppnar de här gällen så att de lätt kan förtära dem. Lägger fram lagom mycket av allting. Tala gärna om för simmaren vad det är för någonting. Här är gel, här är bars, här finns bananer, här finns det cola, här finns det godis, här finns det sånt. För man behöver den informationen när man är trött. Vi ställer fram drickat så att de lätt kan dricka. En simmare kan lätt dricka 7-8 glas, bara rätt upp och ner. Öppna lagom mycket så att vi inte attraherar för mycket getingar. Funktionär som sköter parkeringen vid Eken, så är det en vägbom. Du ser precis till vänster om den här bussen som står där, så är det en vägbom som hindrar bilarna att åka in på själva campingområdet. Det är ganska noga här att vi inte stör campinggästerna. Så att vi dirigerar trafiken ner mot ängen där vi har tillåtelse att parkera. Så du som står parkeringsvakt här, stå så att du dirigerar trafiken ner till ängen. Och där kan de ställa sig lite friare och på en betydligt större yta. Var hittar vi toaletterna på Ekens? Nu leder simmarna till de två röda stugor där. Då går man upp emellan dem och så upp för trappan, så kommer man till asfaltsvägen. Följer asfaltsvägen upp och sen så ligger toaletterna där uppe.